sluta. Okej, du kanske inte är favoritperson just nu, men... Nej. Men Karin... Nej, så snabbt är vi inte. Ja, just det, vi ska rycka till. Nils, vad hände? Jag vet. Nej, nu satte jag upp fel. Alltså, tänk om alla går på min istället för han. Nej. Men alltså, snälla, den var ju inte sin närhet när han klarade med... Nej. Ja, men du... Ja, jag har det faktiskt inte första gången. Jag bara... Gud, vad säger ni? Ja. Så kul var det inte. Förlåt. Vill du ha? Alltså, nej. Alltså, vänta, du behöver... Vill du ha? Nej, det är bra. Jag käkar precis en choklad. Men han kommer... vet du det? Fan. Fett gratis. Hur går det, gubben? Men faktiskt, man måste väl ändå få tyck... Även fast jag skrivit ner det så går det inte.